Han som ägde detta stället innan han hette Billy Hedström, som hade cirka 12 veteranbilar. Men det var bara Volvo och Scania. Och han sa till mig att kan du nu Matti ta en finsk bil hit att vi får lite nytt färg på våran träffar. Sen jag blev känd i Finland när jag sökte delar till den första bilen. Och sen hade jag mycket gamla chaffisar och de skickade mejl och de skickade sms. Och, du, här är en Sisu till salu. Bra pris. Ja, jag kommer att titta på det då. Sen jag kunde inte säga nej. Och sen köpte jag en efter en och sen blir det så som det är idag. Jag har 7 stycken Sisu och en Volvo. Det har blivit hobby. Det är här uppe det felet. Hallå! Hej, hej. Hur är läget? Det är jättebra. Jag har ju träffat en kompis till dig som heter Kalmar Jonny. Jajamän. Och han tipsade att jag skulle åka hit. Ja, det var jättesnällt av Jonny att han har pratat om det länge och sen jag tänkte ja, det kanske du har häcken fullt att du hinner aldrig hit. Men sen ringde du igår och sen jag var jätteglad att det kanske blir någonting att man får se lite annorlunda bilar, inte bara Volvo och Scania. Mm. För du har massa lastbilar. Ja, 8 stycken idag. Men vad är det för någonting du har då? Det är en finsk påhitt. De började 1931 och sen de hade en tävling till finnarna att kan ni hitta något bra namn till en lastbil? Och sen, vi är ju kända att finska Sisu, det är sen alla vet det här i Sverige också att vad det betyder att man är envis som helsike. Och sen vann, Sisu-namnet vann det här, men sen kom de här som den heter Jyry. Sen det finns Kontio, och Kontio är liten björn. Sen det finns Nalle Sisu, det är ännu mindre. Att sen de har följt det här och just det här med björnar och har varit inne i bilden hela tiden. Men Jyry på finska, det är lite svårt att översätta det, men det betyder att det här är pulver, att nu ska det hända saker och ting. Norra Sverige var det väghållningsbilar och någon enstaka timmerbil och en flisbil var i Göteborg, eller nej det var krusbil, kassettbil, början på 80-talet. Men det har aldrig slått in i svenska marknaden. Här är det är Volvo och Scania som gäller, som många andra länder. Att det är väldigt liten tillverkning. De hade bara några 100 bilar per år som de tillverkade. Och finska vägverket köpte nästan allting på finska bilar, tippbilar och de krusade och blokbilar. Och det var statligt, staten ägde det, men sen, jag vet inte varför, de tyckte troligen att det var så liten, tillverkas så lite och sen, sen kom en privatperson som köpte rättigheter. Och han driver detta nu och nu har det blivit jättestor efterfrågan just militärbilar. Att svenska armén exempel har köpt, jag vet inte hur många 100 mindre militärfordon. Och sen de bygger sådana konstiga bilar, det är 5-axliga och 6-axlar och det är stora kranar och allt möjligt påbyggnationer. Ja, här bakom har vi en 72 som är på G att göra ordning och det är som syns, det är kran och trävägstipp och en del att göra att inredningen naturligtvis och sen fattas lite fäste på flaket. Men annars tekniskt den funkar, den startar och går. Att jag har gått igenom bromsarna och se till att den är färdig sen till besiktningen. Men det finns räckat att jag får åka till Finland och besikta den där. Denna här, den har Leyland-motor. Jag har 2 stycken med Rolls-Royce-motor. När Sisu låg ner där någonstans 2010-11, om jag har nu rätt, de hade 17 motoralternativ. Oj. Jag fattar inte det. Det är liksom, tänk vilken reservdelslager man måste ha. Det var Valmet, Leyland, sen det var Mack, sen det var Rolls-Royce, Cummins och sen naturligtvis olika storlekar av dem. Det var mindre motorer och större motorer.
Jag har pratat med lite gamla gubbar som känner bättre Sisu-historien. De sa att de plockade det som de hade i hörnet där och vi slår den i den bilen. Att om jag har 2 sådana här likadan och jag ska ha exempel en ventil. Det stämmer inte. Det kan vara att de har tagit det från golvet och monterat det och det funkar. Den bromsventilen funkar och låt det vara där. Att det var lite sånt här hej vilt mycket kan man säga. Nej, att sen skillnaden är att redan början på 70-talet Sisu började med nosen glasfiber, skärmarna glasfiber. Att det kom väldigt tidigt. Jag vet inte när Volvo och Scania kom med glasfiber, men det är mycket efteråt. Den hittade jag mitt i Finland utanför Tammerfors. Den har varit som en arbetsredskap. Företag som håller på med metallindustri. De hade det som gårdsbil. Att sen jag hittade den via naturligtvis en kompis som det här är en till salu igen. Så jag var tvungen att åka och titta. Sen den kranen är lite annorlunda om man tittar på Hiabs historia. Första bommen är bara en cylinder, mitten. Men den har dubbla, en på var sida. Den lyfter nästan 16 jämte bilen. Att det är lite kraftigare grejer. Att sen jag var tvungen att flytta kranen, plästra, måla den, byta alla slangar, flytta den bakom hytten. Sen hittade jag flaket. Men sen naturligtvis det är inte samma rambredd. Sen får man anpassa flaket till ramen, att det är olika bredd på ramarna. Om man tittar på ramarna, som Scania och Volvo, det är oftast dubbla ramar. Det är inneram och sen är det uteram. Och däremellan, där kommer rosten och trycker ut den inre balken. Men de är mycket enkla chassi. Sen de rostar inte samma sätt alls. Att det är mycket enklare att renovera. Hytten hade klarat sig väldigt bra. Att vi har knappast svetsat någonting på hytten. Det var någon byla bara som vi riktade. Och allting som du skruvar loss. Du har alltid 100 kilo minst i händerna. Att det är väldigt tungt jobbat. Men sen man har haft väldigt bra polare. Och bara prata med dem och så kan nu komma och hjälpa. Nu är det tungt. Och som här exempelvis hjulbult som var av. Sen måste du plocka bort allting att du kommer åt det. Och det går inte annars genom besiktningen om du inte har fräsa grejer. Och titta bara på fjäderpaketet. Ja. Det lyfter du inte ensam, det kan jag lova dig. Att det finns alltid att pilla med. Att sen det ska monteras reservdelslåra och sätta det sista flaket fast. Och lite el, naturligtvis lampor och sånt. Man har inga fritidsproblem. I morse visade de med något släp. Ja, det kallas sandormen. Det är en lite speciell. De kom på början på 70-talet. Priap tillverkade dem. Och när jag jobbade färdig betong där slutet på 70-talet. De hade 2 bilar som söder mellan sandgropen och betongstationen. Det är bara sidotipp på dem. Och de söder flis till och sand och vad det nu var till stationen och sidotippa släpet och bilen tippade de över dragstången genom gallret. Och sen gick det upp till silorna. Som jag vet den är enda som är besiktat i Sverige och den är 72 och den behöver jag aldrig besikta mer. Den är färdig, bara kroka och åka. Men så är det en till lastbil här ju. Ja, där står en gammal brandbil. Ganska ovanlig jämfört med denna bilen. Som Volvo och Scania har också sådana här lite förlängda hytter. Om man jämför den slutar precis bakom dörren här. Men detta kallas som enfotssovhytt, att man får benen bakom förarstolen. Och sen historien på denna modellen är att Sisu har tillverkat 4 stycken och jag har 2 av dem. Att det är just med den här fabriksbyggt förlängt hytt.
Sen har vi kapat av ramen 1 meter ungefär. Och sen satt vändskiva på. Sen kommer skärmar och allt det påbyggnation som behövs till en dragbil. Och sen jag har köpt material, jag ska bygga pipe här, avgasrören och lite egen stil på det, att det inte är så som alla har. Att det är roligt när det börjar liksom komma sakta och säkert framåt. Man får lite mer utrustning på den och det kommer skärmarna och sen börjar en lampa börja ljusa där och nästa där. Sen man ser att det finns någon hopp att det blir en bil någon gång. Här är den lilla modellen, den har 135 hästars Leyland-motor, en 6a utan turbo. Att den modellen var mycket populär att bygga brandbilar därför att de andra större modellerna, de var mycket dyrare jämfört denna och de byggde mycket brandbilar på dem. Att det finns i dagsläge, om man tittar på finska sidorna, sen det finns många sådana här till salu, väldigt billig peng, som en brandbil komplett. Den hittade jag i Linköping. Det är den första som jag har köpt. Jag var på fredag eftermiddag, sen eftermiddag jag gick till nätet och kollade bara och slå sisu där. Och det kom finska krävmaskiner och allt möjligt annat. Och sen plötsligt står den bilen där och jag tänkte herregud, det kan inte finnas en sisu i Sverige. Och jo, men sen det var ren chassi bara. Sen historien är på den bilen att den har varit först i Gävle flygfält och sen hade den en stor dieselmotor med vinsch på chassit och dra segelflyg upp. Men sen motorn och vinschen hade de tagit bort och sen köpte jag bilen som chassi. Det har varit lite fram och tillbaka därför att här är parkeringsljus. Å andra sidan, den här huset är sönder. Och jag har jagat i Finland att jag kan köpa sådana. Och nu inte mer än 2 veckor sedan. Plötsligt kommer det Facebook på finska sidorna att en hade 2 stycken sådana kompletta. Och jag ringde till en kompis i Finland så ring till detta nummer, köp dem på en gång. Nu har jag sen en reserv och en till andra sidan som är helat. De här lamporna som är här, som är väldigt konstiga med parkering här uppe, de kommer från 1948 års modell PT-bil. Ja, det är inte Sisus original. Det är väldigt mycket rött och vitt bland dina grejer. Ja, det har fastnat där uppe något. Jag gillar färgkombinationen, jag gillar den att det, och sen enkla linjer, att inte massor med krullilullat och inga motivlacker och sånt, att det är liksom stilrent tycker jag. Men jag tänkte du som är finne borde ju vara blåvit, ja. Men nej, jag har alltid haft det på åkerin. Jag tycker det är liksom, folk reagerar. Om du har en svart bil exempel, ögat reagerar inte samma sätt som en röd bil. Men det är allting smaksak. Här i hörnet finns en enkelaxlad kärra till denna som är också renoverat som jag hittade också utanför Linköping. Någon bonde hade den ståendes där på gården och det var totalt ruttet. Men beslagerna som tur var beslagerna till lämmarna och det fanns kvar att jag kunde renovera den. Men körde du Sisu-grejer själv när du var ung då? Ja, jag började 1973. Började jag köra när jag var 18 år. Och jag körde en åkeri i Björneborg. Sen han skickade mig till hamnen och lastade direkt från båten salt i en slakthus. Och jag hade bil och släp. Och sen han kranföraren, han lastade direkt från båten. Och ja, det är 1 meters lämmar, sen 7 meters flak på bilen och 7 meter på släpet. Och sen jag tyckte det var väldigt lite. Han lastade ett liten knöl bara där på flaket. Och jag vinkade till honom, kom igen. Och han skakade i huvudet och han visste exakt hur mycket han har lastat. Att det var en sån här skopa av vägen. Jag visade vad kom igen. Och han slängde på en skopa på bilen och en på släpet. Och den tiden kunde man lasta lagligt 22 ton.
Och jag körde på vågen, jag hade 32 ton, jag hade 10 ton överlast. Sen därifrån hamnen, det är 1,5-2 mil till Björneborg, till slakthuset. Det är precis som du kör på bordet, helt rakt. Och jag fick inte största växel. Det var en Sisu 175 hästars motor. Det rökte bara, jag såg knappt släpet, det rökte så in i helsike. Sen kom jag till slakteriet, sen vi ska lossa 32 ton med skottkärra och skyffel. Att, inte ensam naturligtvis, men man visste att man har jobbat den dagen. Att det är sådana minnen som man glömmer det aldrig. Vad är det här för någonting då? Här har vi en original brandbil som är 78 också. Som har gått knappt 8000 mil sen när den var ny. Jag har utrustat den, det finns verktyg och motorsågar och allting på den. Men det är nu så att det kom han bor inte långt härifrån, en åkare. Och han blir så himla kåt på den och så kan jag köpa den. Och jag sa ja, kommer vi bara överens på priset. Sen köpte han denna, den är en vinterförvaring här. Att han kör lite träffar med den och han älskar gamla traktorer och krämaskiner och sånt. Och sen de har träffat, sen åker han med familjen med denna. Vi ska se här. Att sen har man, oj, det är hans någon grej. Men sen, jag låter det vara alla verktygen och grejer som jag hade. Att det är det gamla stolpsko som man kan klättra och... Det var ingenting för mig, det är stolpskor. Helvete vad jag är höjdrädd, vet du. Ja, jag gillar inte det heller. Men han har kört lite träffar med den. Den var norra Finland från första början och sen hamnade den till... Där står Lapplands mobilister. Det kommer från Lappland där. Och den var en ägare i Rovaniemi och han sålde den till Österbotten utanför Vasa som när jag hittade denna. Och sen jag tyckte den var ganska frän och sen om man tittar här inne, det syns knappt att någon har suttit här någon gång. De ser ut som parkbänkar. Att det kan inte vara bekvämt sitta längre bit, men det är just det att de körde ju till olycksplatsen och sen ut och de åkte inte så himla långt med brandbilen. Att det är inte det bästa, komforten är det inte på dem. Men hur är de överlag då, en sån här lastbil jämfört med Scania och Volvo? Om du tar samma årsmodell, Scania eller Volvo, det är ungefär samma, men sen komforten är bättre på svenska bilarna, det kan man säga på en gång. Det är mycket skruvar och skruvskallar och liksom, det är lite den amerikanska stilen att man sätter bara dit och nu åker vi. Just när det gäller sen hytten, om man säger, de frambyggda bilar, det var ju 70-talet kom F88 och F89 och de Volvo-bilarna och Scania samma sak, att det var bättre komfort invändigt kan man säga. Så sätter de bra, de är byggt till nordiska förhållanden, att de är väldigt varma de bilarna. Det är bra värme i. Och allting funkar på den. Blåljuserna, allt som är. Sen där uppe, du ser där uppe är sån här högtalare. Sen har du komradio och du kan prata via den. Ropa på folk att flytta på er. Och sen jag körde student med den och sen visade jag till de killarna att här kan ni. Och de hade så roligt där de ropade på torget till Sven. Ja, flytta på er! Och de tyckte det var skitfränt. Det här är Leyland-motor också, 255 hästars Leyland. Ja, det är de största. Men sen kommer Cummins och Rolls-Royce, de var sen mycket större, de har över 300 hästar. De hade bil och släp med den motorn och så är det timmer och allting och det funkar. Och okej, det gick inte fort, det kan jag garantera, men det var den tidens bilar. Det var ungefär samma storlek som Scania 76-erna och de låg där mellan 250 och 300 hästar. Jag har sett det står Finpower på allihopa, vad är det för någonting? Ja, det är också så att jag ska starta min enskild firma. Bolagsverket är alltid krångel med firmanamn och
Så jag tänkte att Finnpower, det är ingen svensk som sätter firmanamnet så, att det finns ingen tokig svensk som kan kalla sitt företag så. Så jag tänkte jag skickade in papperna och det gick rätt igenom på en gång. Och sen hade jag min kompis, hon var väldigt duktig att rita. Och sen jag tänkte att ha liten boxhandske, att nu ska vi jävlas. En till brandbil? Ja, men det är stora bror till den är treaxling och den kommer utanför Helsingfors. Har varit Finlands största brandbil den tiden när den kom. Den är också 78. Den är 11 meter lång och den har haft mycket utrustning. Den hade 7 motorsågar. Sen som du ser sen, där jag fick med mig alla stegen, att du kommer upp till kanske andra eller tredje våning med de stegen där som jag fick med mig. Och en hel del utrustning följ med, slangar och sen det är pump i nosen på den och allting funkar på den. Att på början den är gammal timmerbil och sen de körde ungefär 25 000 mil. Sen byggde de den som brandbil och sen det har varit, jag vet inte årtalet, vet jag inte när den byggs till brandbil. Att de här större motorer och de bilarna, de var mycket dyrare, men köpte man det sen som chassi och bygga brandbil, sen du kunde köpa chassit mycket billigare. Och brandkåren hade alltid problem med pengar och få sina bidrag och grejer. Och det är ingen billig påbyggnation på denna. Och inte den andra heller, att det har kostat mumma. Men det är samma påbyggnation som den lilla bilen. Ja, den är kraftig, den går som fan den bilen. Jag har kört en del och varit lite träffar. Det är helt original, allting funkar som är på den och det är bara att trycka startknappen och åka. Men har du bil i Finland också? Jag har 2 bilar i Finland. En tankekipage och sen en brandbil till som är bara chassi. Det är en gammal svavelsyra-ekipage som jag hittade var det 2018 och 2020 var den färdig sen. Det är 2-axling trailer och 2-axling dragbil. Och det är det att tanken de är kanske 1,30 diametern. Därför svavelsyra, om jag nu har helt rätt väge, 1 liter väge är det 1 kilo 830 gram. Att därför tankarna är så små. Och den bilen är min ögonsten kan man säga. Och den är blåvit, den är inte rödvit. Att det företaget hade bara blåvita bilar. Och jag vet inte när jag tar den bilen till Sverige nästa gång att jag har sökt finska träffar med den. Vi får se om jag kommer hit med den också. Att kan vi filma lite den bilen också. Ja, här har vi en Titan från 64 och tanktrailer efter 61. 8 år har det gått och fått den ordning som den är nu. Det är inte jag som har byggt den, att det är en polare till mig som gjorde affären att det blir min ägo. Det är lagt mycket kärlek på denna bilen. Han körde lastbil och sen alla hans fritid, han skruvade denna bilen. Jag har inte gjort många handtag på denna. Hans farsa köpte denna bilen, han jobbade utanför Örebro. Och det var flakbil. Farsan gick bort. Han fick ärva bilen och tog den till Borås. Han bodde i Borås och började bygga denna och riva med flaket bort. Och sen hittade han denna hytten som är väldigt speciell. Det kallas Argentina-hytt. Den är väldigt lång. För de sålde knappast denna hytten som jag vet i Norden. Därför att det är så många kubik luft i den. Och det blir inte riktigt varm på vintern. Och därför gick det ner igenom på varmare länder. Och därför tror jag de kallade det Argentina-hytt. Och den hytten är helt fabriks nu. Han hittade det någonstans i Sverige, jag vet inte riktigt var. Och sen monterade den istället och sen vändskiva på. Lite småbröter kvar, lite bromslangar och grejer när man har fattat skissar hur man kopplar det.
Vi får se om vi löser det. Det måste lösas. IC, om jag har nu helt rätt, det kan kallas inköpscenter och det förekommer till OK. Och det är de färgerna som de hade den tiden. Mycket lullul på den bilen att han har varit väldigt fiffig och hittat original blinkers, den tidens blinkersgrejer och sånt som är väldigt svårt för tåg idag, som funkar. Att han har gjort det jättefint och sen han har hittat just den tidens grejer, alla de här märkena och lamporna och allting, det är 60-tals grejer. Och just som de släpskyltarna och de hade det förra tiden. Lastade den på en låglastare och vi var i Finland på en träff med denna och sen den tankbilen som jag har i Finland. Det var mycket folk som tittade på. Och spelade ingen roll var man stannade, det var folk runt omkring och pekade och donade och massor med frågor. Det är sandspridare. Ja, han öppnar den här locket här och sen fyller man det sand. Satt man på den, sen kommer de rörerna där nere, sen spottade ut sand framför drivhjulen och sen går man vidare. Han hittade i Jönköping, har jag för mig, han hittade en gubbe som hade nya delar till dem. De var rostiga som fan och man fick svetsa och dona. Och sen han fick ordning allting, och nya gummi där nere och sen det är elmotor i som sprider sanden och som jag vet hur det funkar. Och de är väldigt ovanliga idag att hitta hela. Att det är fina finesser på denna bilen. Och just när man tittar på släpet där är ju fathållare, 200 liters fat på bägge sidor. Att de hade ofta med sig kanske något motorolja eller någonting till macken. Och sen lådor, att de hade lite annat vad mackarna behöver. Ja, det är typiskt 60-talsekipage kan man säga. Men sen börjar de ju utöka volymerna. Sen kommer, nu här är trailer det enkelaxlat. Men sen börjar det komma tvåaxliga och ytterligare framåt. Sen kom treaxliga trailar. Och sen börjar komma mer och mer när vikterna gick upp. Sen kommer treaxliga dragbilar också. Att axlarna tillkommer efter det som man utökade volymerna. Och totalvikten höjs. Men de hade mycket udda. 60-70-talet hade svenskarna, jag tror det var fri längd var 34 meter. Att de hade mycket konstiga ekipage den tiden, som den här sandormen och sen de hade trailer plus ett tvåaxlingssläp efter. Och man har sett bilder på de gamla bilarna att det fanns en hel del annorlunda ekipage kan man säga. När jag måste börja sälja någonting, jag kommer inte leva till 100 år. Att Volvo kommer jag troligen vara nästa som jag ska sälja. Ingenting är bestämt än, men jag tror det blir så att jag har nu blivit sisukalen sen jag blir inte blanda många olika märken. Att man har vissa drömmar jag hade haft drömmar att jag hade fått alla de sisubilarna jämte varann på samma träff. Sen jag hade varit liksom mitt mål var färdigt, sen kan jag stupa av. Det hoppas jag inte. nej, men sen man har sådana idéer, men jag tror jag kommer aldrig se den dagen. Men det är roligt ändå. Hörru, vilken rolig samling. Ja tack, det har varit intressant just att det är lite udda märke i Sverige. Det är synd att det är så dåligt väder ute och det snöar och sånt där. Men jag kommer gärna tillbaka till sommaren så kan vi åka lite Sisu-bilar här. Ja, du är välkommen. Jag tycker det låter som en bra plan. Då får vi säga på återseende då. Ja, så är det samma. Tack så du ha. Hej på det. Hej då.